Hey, velkommen tilbake. Jeg skal gå gjennom tabortparenteser. Hvor kan man tabortparenteser? Okay, til eksempel, vi har 2x, og dermed 4, ser vi. Vi har parentes så. Og vi har 3 der utenfor. Vi kan multiplisere inn 3. Så har vi 6x, og dermed 2. Da har vi tagit bort parentesen. Men om vi har negativ före parentesen, 2x är därmed 4, då multiplicerar vi in hela, alltså inte bara trean, vi multiplicerar in även negativ. Så har vi negativ 6x, och sen vi har negativ 12. Som ni ser, det är exakt samma produkt, men omvänt tecken. Så när vi multiplicerar in negativ, då tecken inuti parentesen ändras. Okej? Ska vi ta några exempel till? Här är 5 adderat med 2x minus 3. Ser ni att det är addition eller positiv före? Då det är det lika bra att bara ta bort den. Så får vi 2 subtraherat med 2x. Alltså 5 subtraherat med 3 är 2. Några till. Jag ändrar penna bara så att ni ser. Här är 4. 4x subtraherat med 5 minus 2x i parentes. Så ser ni att det finns negativ där. Så har vi negativ 1 egentligen, det finns osynlig 1 där, så har vi lika med 4x och sen vi multiplicerar in den, så negativ 5 och sen positiv 2x. Så har vi 6x subtraherat med 5. Som jag sa till innan, när ni har negativ före så blir det tecken av de produkten som ni kommer att få ändras. Alltså just nu är det positivt där, då blir det negativt där. Negativt där, då blir det positivt. Den kommer, den motsatta tecken blir det. Okej? Mer exempel så har vi 7. Därmed 2 multiplicerar med 3 minus 4x i parentesen. Så har vi 7. Den där 7 har ingenting att göra med parentesen. 7, så skriver jag 7 som det är. Och sen multiplicerar jag in 2, så blir det 6. Och sen negativ 8x. Då blir det 13. Så det är med 8x. Okej? Okay. Och då kan vi använda den som vi har lärt oss här nu då. För att lösa ekvation. Till exempel, ska lösa den här ekvationen har vi x subtraherar med parentesen då negativ 2x adderar med 3 är lika med 15. I andra länder, inklusive där jag kommer ifrån, när vi pratar om tecken, alltså negativ som tecken, då höjer vi lite. Inte i samma nivå som den här minus här. Det gör vi inte. Så det är därför att jag vill bara påvisa det på något sätt. Så att ni ser skillnaden mellan dem. Då har vi x först. Och den har vi negativ före där. Vi multiplicerar in dem så blir det positiv 2x. Och sen negativ 3. Är lika med 15. Då har vi inget parentes nummer så har vi 3x. Subtraherar med 3. Är lika med 15. Om vi adderar båda led med 3. Så den här blir 0. Så har vi 3x. Är lika med 18. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi x. Är lika med 6. Ni kan naturligtvis testa om det är rätt. Så har vi x subtraherar med negativ 2. X adderar med 3. Är det lika med 15? Det är en fråga.
Så har vi 6 subtraherar med negativ 2 och det blir med 6 där då. Därmed 3. Är det lika med 15 då? Så har vi 6 subtraherar med, det här är negativ 12 plus 3. Är det lika med 15 då? 6 subtraherar med, den som är inuti parentesen räknar vi först. Det är negativ 9. Det är lika med 15 då. Så har vi 6 plus 9. Det är lika med 15. Då är de lika. Vi tar ett annat exempel. Så har vi 9 subtraherar med 4. Multiplicerar med 3. Minus 2i. I parentes där är lika med 53. Så det här har vi negativ, så multiplicerar vi in negativ. Men först vi har 9 som har ingenting att göra med parentesen. Så. Och sen vi har negativ 12. Sen multiplicerar vi in igen. Så har vi positiv, alltså negativ och negativ blir det positiv 8i. Är lika med 53. Och då vi kan förenkla den. 9 minus 12 är negativ 3. Addera med 8i är lika med 53. Om vi adderar båda led med 3. Så. Så den här blir 0. Så 8i är lika med 56. Dividerar vi med 8. Så i är lika med 7. Ni kan testa det också. Så har vi 9. Så tar vi 4. Multiplicerar med 3. Så tar vi 2 multiplicerar med 7, är det lika med 53 då? Så har vi 9, så tar vi 4, så har vi 3 minus 3 minus 14. Är det lika med 53 då? Så har vi 9 minus 4 multiplicerar med negativ 11. Lika med 53, jag frågar fortfarande. 9 plus 44. Jag tror det är också lika med 53. Ja, 53 är lika med 53. Så ni ser att vi fick rätt svar där då. Ja. Jag hoppas att den här att ta bort parentesen har lösnat lite. Jag ska gå igenom alla uppgifter i boken. Jag ska lösa dem, ge en eller två lösningsförslag, det beror på. Och vi ses då. Lycka till!